frågan hoppar vi att skulle vara i, alltså i Norge säger vi box, alltså konkluderat till idag. Vi är så nära. Det är fortsatt någon punkter i slutförhandling mellan Pingstförvaltning och Mentor Medier som gjenstår. Men vi hade ett styrelsesmöte i Mentor Medier den 3 september och där blev det beslutet att Helge Simones som koncerndirektör med en styrelsesledamot kunde konkludera och skriva ett avtal när vi blev eniga om vissa punkter. Så nu föregår det en liten dialog på någon slutdetaljer så att vi agerar som om avtalen kommer i mål. Och det syns vi är väldigt hyggligt. Det hoppas vi att det också syns. Men vi målet är att vi ska vara färdig innan vi jobbar mot 1 oktober som en datum. Men som dere vet och jag vet så är det med formella ting och juridiska papper etc. som någon gång tar lite längre tid än själv om man är enig i allt som ska stå in i avtalet. Men 1 oktober är nog vi jobbar mot. Och så kommer det i förhåll till att vi som Mentor Medier får lov till att ta över och köpa Svet Media inklusive dagen så är det någon så kommer någon förändringar för att vi kan tänka och styrka både Svet Media och dagen för framtiden och i förhåll till hur strukturerna vi har god succé med i Norge hur vi tänker att det kan fungera bra i Sverige. Och då är det 4 punkter som på något sätt är bakgrund för detta här. Det är att vi önskar att det ska införas en publisher-lösning i dagen. Så har vi ska vi flytta snart. Blir det skönt? Ja. Jag vet om 3 som ja, det var 3 som fick längre vei, och resten jubler. Och det fører til at vi også kan gjøre noen sammenkoblinger, blant annet bæring i noen tjenester. Og så har vi en HR-funksjon i Svet Media, eller en mangel på HR-funksjon i Svet Media. Det de 4 områdene som vi har sett litt på. Og en publisher-løsning kjenner dere kanskje til, men i kort betrekk så er en publisher-løsning både å ha ansvarlig redaktør og ansvarlig utgiverrollen på redaksjonelt, og vederskapet i en løsning. Det var en setning på hva en publisher er. Sånn har vi gjort det. Helge Simones hos oss har hatt det lenge, og vi har flere publikasjoner hos oss som det har fungert, og mange svenske publikasjoner.